första maj, avsnitt 9, finansiellt fredagsmys. Solen skiner. Kan man ha en bättre start på fredag, Niklas? Nej, man kan nog inte det. Solen lyste på börsen i början, sen så blev det negativt. Vi har aldrig varit närmare juni heller. Sommaren står verkligen runt hörnet. Det är en väldigt trevlig fredag. Ja, så låt oss prata om spöken, Niklas. Och inte vilka spöken som helst, utan inflationsspöken. Det hänger ju sig kvar, det här som vi har pratat om nu under flera fredagar här. Nu närmast var det Bank of America som hade sin Fund Manager Survey. Och den visade ju på de högsta förväntningarna kring inflation någonsin som har mätts. Man tror också på en fortsatt tillväxt i den amerikanska ekonomin. Och ni som har tittat på fredagsmys tidigare, ni vet ju vi pratar ofta om inflation. Det här har ju varit någonting som har präglat marknaden under en längre tid. Men det som är lite intressant med just den här mätningen, det är ju att det är ett skifte från liksom hur man trodde tidigare. Under större delen av förra året och en bit in på det här året så var det framförallt pandemin såklart som liksom var det stora orosmolnet. Men sen i mars så skedde ett litet skifte. Då var man orolig för så här kallade taper tantrum och ni som har barn kanske tänker tantrum, det är en situation när någon liten människa faller ihop på golvet, får inte på sig overallen, ligger och skriker. Det är inte riktigt det handlar om i det här fallet. Ett taper tantrum, det hänvisar till en situation på finansmarknaden som uppstod under 2013. Då så skedde en kraftig uppgång i amerikanska räntor efter signaler om att Fed skulle minska på sina värdepapperköp eller kvantitativa lättnader eller QE som man också kallar det. Och då trodde investerarna att marknaden den skulle falla kraftigt när de här QE-programmen trappades ner. Men så blev det ju inte. Men det är ju det här som man är lite rädd för då, eller man var rädd för i mars. Den här oron i mars den handlar ju då om att man var orolig för att Fed skulle göra saker för snabbt. Medan man nu då har skiftat till att man är orolig för att Fed gör för lite för att hantera inflationen. Och det är ju lite intressant det här skiftet då som har skett tycker jag. Och då, vi pratar ju en hel del om inflation och liksom om den är här för att stanna och så. Och det, vi pratade ju om det i förra veckan ju, att råvarupriser har ju stigit. Och det kanske kan bero på flaskhalsar och annat. Men sen är det ju också så att det sker ju nu ett skifte i ekonomin. Och vi ställer ju om till exempel vår bilflotta. Den ska bli mer elektrifierad. Och då är det ju faktiskt så att en elbil den kostar ju ibland det dubbla jämfört med en bensin- eller dieselbil. Samtidigt som ju då efterfrågan på mer råvaror såsom aluminium, litium, kobolt och annat efterfrågas allt mer. Så det kanske ändå finns en viss liksom underliggande tryck upp här för inflationen. Vi har pratat länge. Niklas, vad tycker du? Ja, men det där är, jag tycker att det är jätteintressant och jag tror någonstans återigen vi har pratat baseffekter. Och liksom vad jämför vi med? Och vi jämför med en period där världen stod still. Så någonstans så tror jag att det här är ett övergående bekymmer. Vi pratade om det här sist också med containrar som står i fel delar av världen och det ska skeppas till höger och vänster. Det här med fraktrater som jag lyssnat till vissa människor säger, är fraktrater lika intressant längre för liksom, att titta på vart konjunkturen befinner sig? Nej, nu kanske det är koppar och sådär, så skiftar det lite grann. Nu har ju allting stigit jättemycket, kopparna är upp jättemycket, fraktraterna stiger jättemycket och där måste det skiftas om och halvledarna och det vi har pratat om. Så det är ju klart att vi får ett högt inflationstryck uppåt nu när vi startar upp och på samma sätt som att vi inte visste vart världen var på väg i fjol när det blev en tvärnit så tror jag också att det blir lite dammigt när vi startar upp och att man liksom, det är lite svårt att veta vart inflationen landar men långsiktigt så får man väl ställa sig frågan vad är det som säger och talar för att vi kommer ha en långsiktigt högre inflationsnivå här och framåt. Jag har inte facit men jag har svårt att se vad det skulle kunna tänkas vara. Nu ser vi ju råvarupriser som stiger jättekraftigt. Industrimetaller, ädelmetaller, till, ja, you name it när du och jag går på stan oavsett vad vi köper så ser vi att mycket har blivit dyrare. Om det här för att stanna, det är en jättesvår fråga. Även det här med elbilar, det är klart att ja, det blir ju från låga jämförelsetal men elbilsflottan, den växer ju den också. Och till slut så när du har en bra bas att stå på, ja men då blir ju inte inflationen lika hög längre när många har ställt om till elbilar. Så att jag vet inte, jag är ju lite mer positivt lagd och tycker att börsen trivs väl hyggligt även om vi har inflation. Alla vill ha inflation, det ska vi inte glömma bort.
Det är ingen som vill ha deflation. Nästan ingen i alla fall. Om det inte är någon som har väldigt dyra inköp framför sig och bara hoppas att priserna bara ska falla och falla och falla och falla. Men alla vill ha inflation och centralbankerna har inflationsmål. Men det är just de här, och det ska inte jag säga att det är nu, men man vill ju inte ha chocker. Man vill inte ha de här excesserna åt något håll, för det är det som skrämmer marknaden, osäkerheten. Men det är en bra fråga. Mm. Jag har inte svaret. Det återstår att se. Men nu ska vi skicka över frågan till vår kollega Per Ståhl på Placera och se vad han säger. Ja, tack för frågan. Det är en jätteintressant frågeställning. Den är högaktuell och jag tar väl vid där Niklas avslutade lite. Att problemet med inflationen nu är att man inte vet hur hög den blir. Vilket skapar osäkerhet, för inflationen driver upp räntorna. Man vill ha kompensation på räntorna, vilket vi har sett att långräntorna rörde sig kraftigt uppåt under februari och mars, vilket skapade stor oro på finansmarknaden. Och många bolag tar stryk, tillväxtbolag särskilt, för de mår bättre när räntan är lite låg genom att de har mycket framtida vinster. Vinsterna är inte så höga idag. I vissa tillväxtbolag är de obefintliga idag, men om man spår att de ska bli massiva om ett antal år, och diskonterar man hem de vinsterna då med en högre ränta, så blir vinsten lite lägre. Så det är lite av den här sektorrotationen vi har sett också, som skapas av att inflationsförväntningarna stiger nu. De stiger också för att den globala ekonomin förväntas växa väldigt kraftigt nu i år och även nästa år. På grund av att man öppnar upp ekonomierna nu efter att ha varit nedstängt. Man har inte kunnat shoppa så mycket om man har varit väldigt mycket hemma då. Lite kort taper tantrum som du pratade om. Det är ju faktiskt 8-årsjubileum nu i dagarna. Sen man skrämde mer eller mindre slag på marknaden 2013 genom att Fed var ute och talade om att man ska börja minska de här kvantitativa lättnaderna, eller de här stora obligationsköpen som man genomförde. Marknaden blev tagen på sängen, blev livrädd, räntorna gick upp och det skapade jättestor osäkerhet. Sen genomförde man, man skalade ner och köpte mindre obligationer. Det gjorde man under 2017-2019, då börserna gick väldigt bra då, när man väl hade satt igång. Men det var själva nyheten och det här bli tagen på sängen, osäkerheten som Niklas är inne på, som marknaden avskyr. Och det vill man inte se den här gången heller då, utan man förväntar sig att Fed ska börja prata om hur man ska minska återköpen, för de behövs inte nu när ekonomierna tar fart och växer kanske väldigt mycket till stor del av sig själv. Tack så mycket, Per. Någonting annat, Niklas, som har varit väldigt, väldigt hett på finansmarknaden den senaste veckan, det är ju den här berg- och dalbanan som har skett på kryptotillgångsmarknaden. Vi måste bara recappa lite. Förra onsdagen, 12 maj, Elon Musk och Tesla twittrar om att man inte längre ska acceptera bitcoin som betalning för sina bilar. Då var bitcoinpriset uppe i $57,000. Och det här motiverade man med den negativa klimatpåverkan som miningen har när man då tar fram nya bitcoins. Och det här är ju lite av en helomvändning från det uttalande som man gjorde då i februari, där man dels sa att man skulle då acceptera bitcoin som betalningsmedel och också köpte in bitcoin till Tesla. Så det här var lite tvärtom. Och sen har det varit diverse olika tweets från herr Musk som har priset har gått upp och ner. Sen händer det en till stor grej, 19 maj. Kineserna, de säger att de ska förbjuda då, finansiella och, institut och betalningsinstitut från att tillhandahålla tjänster och kopplade till kryptotillgångar. Och det blev en ny turbulens och vi såg en bottennivå här i veckan på $36,000 för en bitcoin. Och sen igår då, den 20 maj, då meddelade amerikanska finansdepartementet att man ska stärka bevakningen över kryptotillgångsmarknaden och att varje transaktion över $10,000 ska rapporteras till den amerikanska skattemyndigheten. Och det här då för att kryptotillgångar utgör en risk för illegala aktiviteter och inte minst då skatteflykt. Ny turbulens. När vi gick in i studion nu så tittade jag, nu kostade en bitcoin, den låg och pendlade runt 40 000 ungefär. Men vilken resa, Niklas. Du brukar ju säga att på finansmarknaden så gäller det att ha is i magen. Men jag undrar, räcker det att liksom kravla in till kärnan av Antarktis och ta fram isen där? Är den tillräckligt kall för att klara av den här turbulensen? Vad tror du? När jag säger så tänker jag ju att dels aktiemarknaden, att man försöker hitta och identifiera bolag som är fantastiska med bra produkter och tjänster. För jag tycker att där glömmer man bort ibland att bakom varje aktie så finns ett riktigt bolag med riktiga kollegor som försöker skapa värde till alla intressenter.
Det blir ju lite annorlunda när det kommer till en form av bitcoin som en kryptotillgång där de flesta inte vet vad det är för någonting. Och sen så finns det väl rimligtvis ganska många ändå som tycker att de har bra koll på det här och tycker att vi är i början av någonting väldigt stort. Vi ska komma ihåg liksom ARPANET, föregången till internet. Det fanns 75 och sen tog det till 94, 95 innan webbläsaren kom och internet exploderade. Nu såg jag här för igår faktiskt att Microsoft begraver nu Internet Explorer. Nu ska man köra Edge istället, men jag tror inte att det är så många som gör det. Själva namnet Internet Explorer är lite roligt namn också, att man ska explora ut och utforska internet. Man får liksom lite grann nostalgiska vibbar till en gång i tiden internet faktiskt började dra. Befinner vi oss där just nu när det kommer till krypto och bitcoin? Jag vet inte, jag är inte rätt person att svara på det. Jag har inte den förståelsen, jag har inte köpt den här typen av tillgångar heller. Jag vill inte strö salt i såren eller säga att det här är fel och dåligt, för jag har inte den kunskapen. Däremot så tror jag att det här är någonting som passar för vissa, men inte för de allra flesta ska nog kanske försöka förstå vad det är innan. Och det är väl där den stora utmaningen är. Jag blir lite nyfiken och intresserad hur man beter sig när det kommer en sån här svängning. För investerar du i ett bolag som har, det är en bra verksamhet, den växer, de växer försäljningen, de har goda marginaler, de växer vinsten, så det tuffar på. Aktiekursen kommer att svänga kring utvecklingen för det här bolaget över tid. Det är lite grann som man sätter på ett flygplan. Man kommer från A till B. Det kan bli lite turbulent ibland, eller så är det bara jättelugnt. Och där är det inga konstigheter att köpa på när det blir lite skakighet i marknaden. Men när det kommer till den här typen, när man inte riktigt vet vad värdet är eller vad riskerna är heller. Jag menar, den här politiska risken som vi har sett, det är ju inte nytt på något sätt. Kina har uttalat kring det här redan 2013, som jag har förstått det. Så att jag menar, det här är inte nytt på något sätt. Nu slår man ner, liksom, eller stampar ner foten om man så säger, även USA i det här fallet. Ja, och vi kan ju också säga att även de europeiska tillsynsmyndigheterna har ju gått ut och varnat exceptionellt för just kryptotillgångar, att det här inte är någonting för vanliga investerare. Men jag tycker bara det är intressant för att de brukar prata om den, liksom, att det är en risk i att man gör saker. Jag tror snarare att det kan vara positivt när det kommer nya regler som förtydligar. Konsumenter vet vad, det är, liksom, vad de har att förvänta sig. Aktörerna där ute vet vad de har att vänta sig. Så jag har ju stort hopp här till de nya reglerna som är under förhandling nu på EU-nivå. Att det här kanske kan bidra lite grann till att stabilisera läget. Ja, men det får man ju säga. Jag menar, jag tycker att det är bra att vi har fått in aktörer som ett Coinbase på börsen också. Av den enkla anledningen att strålkastarlampan lyses på de här bolagen. Vi får en större genomlysning. Vi får ett större fokus på det också. Får liksom mera data att ta på snarare än att det är någon svart låda om man inte vet, men man får ofta rätt många liksom mail där det står att du är miljardär och du ska bara trycka på en länk för att casha hem de här bitcoinerna. Jag tycker att det är bättre att det liksom letas in någonstans i finrummet också, inte bara liksom inte kryptotillgångarna som sådana som kanske där diskussionen har letats in i finrummet. För att en hel del bolag har pratat om exempelvis bitcoin, lagt det på balansräkningen och sådär. Nu, det i amerikansk press som det har spekulerats lite grann kring den här jätterörelsen. Det kanske är, vad händer om köptrycket försvinner från amerikanska institutioner och från bolag som kanske säger, okej, det här kanske inte är någon bra idé, vi kanske inte ska lägga det här på balansräkningen. Och att man indirekt kanske har räknat lite grann också med att få ett köptryck underifrån för att fler bolag kanske ska köpa på sig på balansräkningarna. Nu kanske vi får se en paus just där. Men någonstans, Kina är centraliserat, så varför skulle de acceptera en decentraliserad tillgång som de inte har kontroll över? Valutor är globala maktmedel. USA är nog väldigt glada över att de har The Greenback som är centralbanks som reservvalutan, för att de också har makten till sanktioner runt om i världen där man handlar med dollar i olika länder. Att då decentralisera det här, det förstår man ju också, är en stor bricka i ett politiskt spel. Så det är inte det sista vi har sett av det här. Det tror jag absolut inte. Vi ska inte fördjupa oss mer i det där, men just man har ju ändå konstaterat att... Då blir det spekulerat. Precis. Kryptotillgångar är ju ändå inte en valuta. Det har man ju ändå kommit fram till, utan det har ju helt andra karaktärsdrag än vad som krävs för att det ska vara en valuta. Men Niklas... Och en rörelse på 30% ner. Ja. Det är ju inget roligt heller om det är så att man hade haft sitt bolån den valutan, eller bolånet i och för sig, men kanske sin lön. Så, man får liksom ställa sig den frågan, är det en valuta? Du svarade nyss på det. Vi får helt enkelt se. Det blir väldigt spännande framöver. Men Niklas, vi måste också prata såklart om Stockholmsbörsen. Vad har du för spaningar från veckan som har gått? Det har rört sig, gått upp och ner.
Ja, det har gått upp och ner. Nu fastnade jag bara för det här med bolånet. Det hade varit fantastiskt om man hade haft det i bitcoin. Så hade bolånet hade liksom fallit 30%. Då hade man kanske... Nåväl, börsveckan ner 0,9%, men vi har faktiskt tagit oss upp över i positivt territorium för maj månad. Vi har ju pratat om sell and may and go away. Det var ju en rätt ordentlig körare neråt förra veckan var när grundarna i Evolution Gaming sålde av en post för över 6 miljarder. Nu är vi åter i positivt territorium, men negativt för veckan just nu. Sen kan vi väl också säga att det har varit lite spännande nyheter. Regeringen föreslår nu utökad flytträtt för privata pensionsförsäkringar från och med nästa år. De som är tecknade innan 2007. I år i början 1 april så fick vi äntligen besked om, eller att det klubbades igenom då, att man fick flytta sin individuella tjänstepension till en kostnad av max 600 kronor. Det är helt horribelt faktiskt hur svensk pensionsmarknad har fungerat. Att du inte liksom i praktiken har kunnat få välja vart du vill vara kund, och det har varit ett rätt stort kostnadsuttag. Så har man sin tjänstepension någonstans på stan, skicka och ställa en fråga, vad betalar jag för det här? Jag tror att man kommer sätta kaffet i halsgropen. Ofta så är det 1000 lappar som försvinner varje månad i pension. Effektivt 20-30% av pensionen som försvinner för att det ligger skalavgifter och andra typer av avgiftsstrukturer som ligger och dränerar. Och det här får man ju såklart ingen specifikation på i slutet av det yrkesverksamma livet som säger du har betalat 300 000 eller 2 miljoner i avgifter. Så det här är ju fantastiska nyheter. Nu kom det då besked om att även kapitalet tecknat innan 2007 kommer gå och flytta. Det här är en stor seger för svenska folket, där man faktiskt äntligen får välja var man vill vara kund, att bolagen ska börja konkurrera om kundnytta och inte om egen nytta. Det kan man ju tycka är rätt logiskt 2021, men det är det inte. Så det här är en jättestor förändring, vilket är roligt. Ja, men finansmarknaden, den är ju verkligen både supersnabbrörlig och jättelångsam. Verkligen. Sen har vi Oatly. Ja. Kommit in på börsen igår. Det gick ganska bra. Det gick ganska bra. Där satte man referenspriset till $17. Den gick upp som mest en 32% som mest. Nu stängde den 18% högre. Det var ju lite rörelse såklart. Det här diskussionen om huruvida det är mjölk eller inte, det är såklart en perfekt marknadsföringskampanj. Det är klart att det gynnar dem också. De finns i 60 000 inköpsställen runt om i världen i 20 länder. Och de finns i över 30 000 kaféer. Så att Oatly finns där. Själva trenden kring det här alternativet finns där ute också. Jag har hört många, när man lyssnar till intervjuer, kaféägare etc. som pratar och vittnar om att man använder den här typen av produkter. Inte alltid Oatly, för Oatly är lite dyrare. Så det kan vara andra också. Men liksom, trenden finns där. Och nu är marknadsvärdet ungefär 100 miljarder svenska kronor. Så att det hade liksom varit ett av Sveriges största bolag. Inte det största, men ett av de största bolagen definitivt. Så intressant. Sen är det Storytel och Spotify som har hittat varandra. Det var en deal igår där man kommer att kunna lyssna på en del av sina Storytel-böcker direkt via Spotify. Avanza har två stycken, Avanza Sparskolan och Aktieskolan på Storytel. Riktigt exakt vad det här innebär, jag vet inte, och om det är så att Spotify-kunder runt om i världen kommer att kunna lyssna på lite ljudböcker, eller om det bara är de som har Storytel som kan koppla ihop kontorna. Det framgick på svenska också, det blir spännande. Ja, exakt. Ja, de har tittat på många språk, men det framgick inte riktigt. Däremot kunde man se på marknadens reaktion 17% upp på Spotify. Nu har de varit under hård press då. Det här är ju två stycken bolag som ligger i en digital framkant ändå, får man säga. Både Spotify och Storytel. Spotify är ju ändå listat på New York Stock Exchange. Men en liten rolig affär. Och sist men inte minst, Kinnevik. Sakutdelningen av Zalando är färdig. Det skedde i måndags. Och vi kan ju se att aktien i Kinnevik är upp 12% sedan dess. Så då kan man ju ana också att det är många kanske institutioner, fonder etc. som har sålt av aktierna i Kinnevik för att inte vara med om den här processen. Sakutdelningen och att man får inlösen rätter som sen blir svenska Zalando-aktier som ska stämplas om till tyska. Så. Och nu kanske man köper tillbaka. Ibland, man får tänka sig att såna här skeenden förekommer på börsen också. Det är inte bara att om någon säljer att man tycker att en aktie är för dyr eller att man köper att en aktie är för billig, utan det blir den här typen av tekniska flöden också. Så det är lite intressant. Ja, men Niklas, vilka var de mest köpta aktierna i veckan då? De mest köpta aktierna i veckan, då har vi ju precis pratat om Kinnevik, den intar första platsen, följt av Investor. Brukar ofta ligga på topplistan. Ja, de har alltid varit med när vi har visat den här listan. Ja, och
Kinnevik, som sagt, de har ju nu har de ju saker utdelat Zalando. Det blir mycket fokus på små onoterade bolag, digitalt positionerade dito så att säga. Och sen har man kassakon Tele2 med fina kassaflöden som genererar den här fortsatta investeringarna. Investor, samma sak där, har vi pratat om Grand Group, Grand Hotel. Nu är ju den affären, där får man ju in pengar också. Får vi se vad de gör med dem. Swedish Match, fint som snus. De har inte bara snus, de har synd också, jag vet, för de som inte vill. Ja, nåväl, ja, jag tycker den där är lite rolig bara för att det här med hållbarhetsaspekten pratar man inte jättemycket om när det kommer till Swedish Match, för den har ju liksom sopat banan med de flesta aktierna i OMXS30 under ganska många perioder. Och det är någon en gång som sa till mig att Niklas, ja men du kan köpa den där, jag har den inte nu förvisso, men du kan köpa den, för se det som betalning när du får en snusprilla under skon, då liksom avkastningen från aktien, det är betalningen för det obäket. Så har vi Investor A, så båda aktieslagen är med, och sen har vi Axfood. Så ja, storbolag allihopa. Ja, inga, för ibland ser man ju lite mer annorlunda företag så där, som vi inte riktigt kanske hade koll på sen innan. Så där. Lite överraskningar, men det här var ju ändå en ganska etablerad lista kan man väl ändå säga. Etablissemanget. Jajamän. Niklas, vi pratade ju lite grann om lite nyheter som har varit här i veckan, bland annat kring den här flytträttsfrågan. Men jag måste också nämna, det har hänt en grej här på Avanza, med att man nu kan, man kan filtrera på svanenmärkning av fonder genom vårt liksom, fina system. Och det här tycker jag ju är fantastiskt bra. Om jag ska vara helt ärlig så är jag väl lite grann av uppfattningen att det är ju jättefint att vi har så här många olika fonder, närmare 1300 tror jag det är, på vårt fondtorg. Jättebra att man kan välja, och för många är ju det här en väldigt fin möjlighet att verkligen skräddarsy och skruva i sitt sparande till liksom precis det man vill ha det. Men för väldigt många andra så kanske det är lite för mycket val. Det kanske blir för svårt. Liksom. Du brukar prata om ett smörgåsbord som är så fantastiskt att välja mellan. Men jag tror för många så är det, vill man göra det. Man vill helt enkelt ha det. Det ska vara lätt att göra rätt helt enkelt. Och då är ju den här filtreringen väldigt, väldigt bra verktyg för att nå dit. På ett enkelt sätt så kan man liksom använda sig av svanenmärkningen, som ju är liksom en etablerad miljömärkning som har funnits med sedan långt tillbaka, för att få ett sparande då utifrån en miljöprofil som man kanske vill ha. Jättebra, och en applåd till våra kollegor som har tagit fram det här. Ja, så. Nej, men det är det där smorgasbordet, men man behöver liksom inte gå till det här functional food eller raw food bordet om man inte vill, och man behöver liksom inte gå till det här mest onyttiga bordet heller, utan man får välja, och det är det som är fantastiskt. Det är över 10 000 aktier på plattformen, det är över 1300 fonder, det är nästan 70 000 investeringsalternativ. Det kan få de flesta att liksom chippa efter andan såklart. Och därför vill vi inspirera och motivera på ett enkelt sätt. Så att som du säger, den här typen av filtreringar, det är många som tycker att det här är roligt, kraftfullt och väldigt användbart i sitt sparande. Så att, mer sånt här. Mm. Men Niklas, ska vi ta runda av det kanske och släppa iväg våra tittare återigen på fredag? Jag hoppas ni har haft en trevlig stund med oss. Vi har haft väldigt roligt. Och skicka in tankar, frågor, funderingar, vad ni vill. Så tar vi hänsyn till dem framöver. Det gör vi. Trevlig helg! Trevlig helg!